Nu ska vi se hur man knyter en 8. Det är också en stoppknop, precis som överhandsknopen. Men den här är faktiskt starkare och bättre. Överhandsknop slår du ju så där. Kommer du ihåg? Så. Men en 8 gör så här istället. Istället för att gå in i öglan så. Där. Så går du runt den egna parten istället. Sen ner ovanifrån. Ser du skillnaden? Alltså den heter ju 8 för att den ser lite ut som en 8. Så det är inte så lätt att blanda ihop dem. Eller hur? De har ju väldigt distinkta utseenden. Ta det en gång till. Så. Och så runt den egna så där. Och sen in så. Okej. Okay. Man kan ju också göra så här. Man kan ju bilda en ögla. En fast ögla. Ungefär som när man gör med pålstek. Med 8. Då gör man så här. Att du viker ditt rep dubbelt. Och så har du öglan här. Och så gör du en 8 med den helt enkelt. Så runt så. Runt så. Och så ner där. Ser du? Så tjusigt. Då är det en väldigt stark fast ögla. Det här används ju också mycket inom klättring till exempel. Om du har en klättersel, nu har jag ett substitut för klättersel här. Och så ska vi sätta fast en 8 runt den här. Då får du börja med att ha, du får ta ganska mycket extra lina. Och så slår du en 8. Men, du behöver inte dra åt den så hårt nu. Vi ska ha mycket extra rep här. Mm. Så in genom den här fasta öglan. På klätterselen till exempel. Och nu ska den här änden följa med det här repet och ligga parallellt med den hela tiden. Så den följer liksom med här. Följer med runt här. Så. Och den här dyker ner nu här. Ja, då ska den här följa med. Så. Ta lite extra tror jag. Och så runt. Och så upp. Och ser du? Då blir det liksom en dubbel 8 här. Sen kan det vara bra att ha lite extra snöre på den där. Ha den lite längre. Men ser du, nu har vi liksom bundit fast den här i. Och ändå är det en dubbel 8. Precis som den där. Så! Hem och öva!